Den är fram. Jag säger. Ja. Den är bak. Där är det fram. Så trycker du snett. Och den där? Det är broms. Jaha. Den maskinen är till för att köra foajéer. Och så det blir rent snyggt här. Vi lägger ut vatten. Precis som i Baltiskan, lägger ut vatten och sen suger vi upp det med den. Vad gör ni som vaktmästare? Vi har hand om isstadion, sköter driften, fixar is till föreningar. Hjälper till att bygga upp större arrangemang när vi gör det. Det är ungefär det vi gör. Är det inte kallt här? 12 plusgrader brukar vara ungefär. Man får klä på sig lite mer kläder bara. Vi har lite tjockare jacka. Kan ni beskriva en vanlig dag på jobbet från morgon till kväll? Ofta på morgon och sånt så behöver vi fixa is. Där kommer föreningar och tränar redan här klockan 7. Så gör man det under hela dagen. Däremellan städar lite in i hallen. Fixar med ismaskinen. Byter skör på den. Sen är det en som börjar på 2:30. Och så jobbar han hela kvällen för att komma föreningar och träna på kvällen. Och så är han fram till klockan 11. Hur mycket hyvlar ni av isen idag? En tiondel. En tiondel av isen? Ja, men så lägger vi på, vad blir det, en halv millimeter. Ja. Så, ja, så blir den blank. Hur ofta målar ni isen? En gång om året. Du menar med sådana olika sponsorer eller jaha, tre kronor? Okay. Alltså, det beror så helt och hållet på vilket arrangemang vi har. Alltså, ja. Som när vi hade junior-VM så var det ju helt annat ja. Reklam. Och nu hade vi landskampen och då blev det den reklamen. Den är kvar från landskampen? Ja, är kvar från landskampen för att nu har vi inte fler... Nej, men hur tar ni bort det då? Ja, den är målad på denna gången. Ja, men hur tar ni bort det som så, om det är en landskamp eller VM? Ja, då hyvlar vi ner till, så vi hyvlar bort det. Okej. Okay. Och sen får vi då slänga upp banan och så lägga på det här med vatten igen. Ja, 5-10 mm igen. Och så målar på den sen. Ja. Hur mycket rums till maskinen? En kubik. Vad är en kubik? Ett ton, ungefär ett ton, två kanske, jag vet faktiskt inte. Det beror på om isen är, eller snön som vi tar upp är lätt. Sen kan den vara våt också, va? Är den våt så är den mycket tunnare. Det beror sig helt och hållet på. Beror det på hur mycket de har åkt eller vad är det som? Ja, det beror sig helt och hållet på hur de har åkt och sånt. Är det värre när ishockeyspelare har åkt? En konståkning. Ja, det är alltid värre med ishockeyspelare. De åker med på... Ja, det står där. De står där. Ja, men jag menar isen blir det... Du måste hylla med när ishockeyspelare har varit eller? Nej, det behöver man inte. Alltså, de sliter med jämt. Konståkning gör hej. Ja, det är lite olika. Vad är det bästa med ditt jobb? Det bästa tycker jag är att man träffar mycket folk, ja, jobbar med folks fritid. Oftast positiva folk som jag. Ja. Ofta de som kommer till oss då är de lediga så att säga. Detta är deras fritid så då, det är bra. För vem som helst åker? Vi har inte direkt någon allmänhetens åkning här men vi har fler ishallar där vem som helst kan komma och åka. Man kan ju boka alltså. Bokar man som förening så kan man komma hit och åka. Ja, det kan jag göra.